Jag vill inte ty mig till några onaturliga vägar för att nå glädje eller platsa smärta. Min valda väg och livets många stigar är genom naturen tillsammans med solen, min familj och mina vänner. Jag väljer livet. Detta är mitt löfte. Snälla du, svara. Det är det enda jag ber om. Om du är hemma, gå till telefonen och lyft luren. Svarar fortfarande inte. Det har gått en vecka nu. Du Hans, jag har undertecknat dina papper nu. Enligt min bedömning så är du färdigbehandlad. Du får gå hem. Du hittar henne säkert.
Hej. Är du äntligen tillbaka? Du ser gammal ut. Jag känner mig gammal. Hur länge sedan var du såg henne? Var ärlig. Jag vet helt ärligt inte. Det var flera veckor sedan. Tyvärr. Hans, din fru kommer komma tillbaka. Hon brukar väl alltid göra det? Det har gått så här lång tid. Och så blir det mycket sämre. Men plötsligt så minns hon. Ja, hon får väl ögonblick av klarhet ibland. Och då kanske hon klarar av att komma hem. Jag börjar bli för gammal för det här. Och jag knappt tar hand om mig själv. Så gammal är du inte. Du har väl några goda år kvar. Visste du att läkaren som undersökte Charlie Parkers kropp efter hans död? Vi räknade att kroppen tillhörde en person på mellan 50 och 60 år. Parker var 34. Jag har levt ett hårt liv, Camilla. Om jag ens har några år kvar. Så är de i alla fall inte goda. Det var länge sedan man såg till. Vad fan gör du här? Jag ska inte plåga dig länge. Vill du låna pengar nu igen? Nej. Nej. Har du sett eller hört av din mor på sistone? Mamma? Nej. Ja, hur är det med henne? Hon har blivit värre. Hon glömmer mer och mer. Hon har inte varit hemma på över en vecka. Ja, vad tråkigt att höra. Jesper. Nej, pappa. Det är för sent. Du är en förlorare. Jag ser dig. Så ser jag en trist, trist man. Det är sorgligt. Men du kan ju höra av dig om du får tag i mamma.
Ja, ja. Du vet ju att i vår ålder börjar man inse att de flesta man har känt och känner kommer ju dö här en vacker dag. Det är inte ens sorgligt. Jag är för gammal för att deppa över allting. Jag vill spela min musik. Och låta det vara så. De är väl döda förresten, de flesta, det gamla gänget. Men visst fan var det kul. Var inte det? Min fru, Peter. Ja. Hon var här för ett tag sedan, några gånger. Hon bara satt där och sa ingenting. Och jag tänkte prata med henne, men det blev aldrig av. Du vet ju att vissa saker får bli bäst osagda. Du frågade inte ens hur hon hade det. Du vet att hon är sjuk. Ja. Så var inte svårt, Hans. Ingrid, jag letar överallt efter dig. Vad gör du här? Jag väntar på min man. Jag är här nu. Jag är här. Du behöver inte vänta längre. Jag väntar på min man. Jag vet att jag har varit borta ett tag, men försök tänka tillbaka. Vi har levt ihop i 40 år. Vår son Jesper,
Bilturen genom Europa. Jassen. Det gamla gänget. Ingrid. Jag är beroende av att du kommer ihåg. Du är det enda jag har kvar. Snälla. Försök.